Hej och välkommen tillbaka, det är jag som heter Nick Agrian. Jag ska gå igenom, eller jag ska repetera med er likformighet. därför är det stor inledning. Eh, ni hade likformighet i matte 1c redan, så det är inte fördjupning som jag ska gå igenom här, men repetera är bra hela tiden. Eh, vad är likformig? Om vi har olika figurer, så länge de har till exempel den här fyrhörningen äh, här nu. Fyrhörniga figurer här. Så länge deras äh, vinklar är likadana eller är lika stora så är de likformiga. Det var den. Likformiga månghörningar har samma form men inte nödvändigtvis samma storlek. De tre fyrhörningarna är likformiga. Därför att den eh, vinkel är lika med den vinkeln är lika med den vinkel. Om man har fyrhörning det räcker med tre vinklar som är lika stora. Eh, ska vi titta. De, som jag gör, i det här bara definitionen då. Och då ser du här. den sista här är förhållandet mellan motsvarande sidor lika. Ska vi titta på trianglar då. Eh, det viktigaste med likformigad med trianglar är att det räcker med två um, vinklar som är lika. Men om ni har fyrhörning, det ska vara tre stycken som är lika. När man är likformig, så även deras, uh, deras uh, förhållanden uh, mellan sidorna är lika. Så till exempel om jag kallar den här AB, till exempel AB är dividerat med DE är lika med. Om jag vill börja med den lilla den här, här, som ni har här. Så har de börjat med den stora figuren. Men om jag ska börja med den lilla så har jag AB. Uh -huh. Jag ska bara kolla. AB dividerat med d, det kunde jag skriva. Sen börjar jag igen med den liten då. dc dividerat med ef eller lika med ac dividerat med df. Så kan man göra. Oftast så börjar jag, jag själv, oftast börjar jag där det finns äh, äh, variabel. då. Så till exempel ligger X här och alla, alla sidor har äh, konstanter. Så börjar jag med X direkt, alltså X dividerar med någonting. Så att jag behöver inte ta upp XL. Det är ett äh, tips till er. Ska vi bekanta oss ännu mer, till exempel beräkna längden av den med x markerade sidan. i figuren har lika stora vinklar samma färg. Så de är, de är likformiga därför två av dem har två av vinklarna är lika stora, så de är likformiga. Den här gången så börjar vi med storfiguren. Det är någonting med min... Okay. Okay. Så so, x är lika med... Jag dividerat med... Tolv. Eh, är lika med 24 då. Dividerat med sexton. Och så läser jag. Det går bra också som jag så att börja med 12 delat med, med x eller lika med 16 dividerat med 24. Det går bra också. Och Jag är säker att många lärare eh, säger om kursmultiplikation. Det är okej. Okay. Alltså ni korsar, ni multiplicerar dem. Det är okej okay att göra det. Men jag föredrar att ni följer ni följer den som ni har lärt er. Att om man har, om man har, uh, om man har uh, division så multiplicerar man istället. Så kan man göra istället. Mm. Så blir det det då. Vi yeah. kan kanske förenkla den här med åtta, så har jag två där. Jag har 3 där. Och Den här blir 1. det här blir sex. Och Då har jag 18 cm. Gör ni på det här sättet så multiplicerar jag först med x. Först med x så har jag 12 är lika med 16x. Dividera med 24. Så Multiplicera med 24. 24 så har jag 16x är lika med eh, 24 gånger 12 och sen dividerar vi med 16 dividerar vi med 16 så går ni tillbaka till 18 naturligtvis. De andra lärare eh, föredrar korsmultiplikation. Alltså man multiplicerar dem, 16x blir det Sen multiplicerar man dem där. Så heter en korsmultiplikation. 24 multiplicerar med 12. Sen löser man x. Det kan ni göra också. Det är inga problem. Men som sagt, jag föredrar fortfarande den här första. Den här delen. Titta. Eh, triangel är, ABC är vinklig. Sträckan D är vinkelrät mot sträckan BC- direct na lang din of the air. ina kan, ni kan direct na, ni mo first to first, om er, lik formiga. Lik formiga er dom, dom pagurund av, dom ha, boda har ni tigrodar. dom har yaman sam, vinkel. Dom har yaman sam, vinkel. Si. So, miyag skaseta iserdar na do. So, har yaw, nan li, istura. Jag har 6 där, 0, jag har 9, 0 och det vet inte jag, eh, hypotenusen. Och den lilla Trängen. så har jag x där, som ni vet kanske. Eh, och sen bakom är det 5, eller så, en av kateterna. Ser ni att det finns ingen här. Ingen här. Ingen där också. Men ni har två sidor som ni kan använda. Den här gången så bör, börjar det med en liten tränga. Dividerat med 6,0 Eller lika med 5,0 dividerat med 9,0 6,0 så här har vi båda, båda led. Då har vi x lika med. E, om vi tar den här med 3. Så har vi 3 där. Och vi 2 där. 2 tiondelar. Nej, det är 10 tredjedelar. Centimeter. Eller 3,3. Ja, det är bara påminnelse vad ni har gått igenom förra året då. Och i år så likformighet går vi igenom. tab tredje satsen. Och transfer. Transversal satsen det är den som jag ska gå igenom nästa lektion eh, eller genomgången. Vi ses då, eller vi hörs då. Ha <laughs> det gott.